Så här strax innan nedsläpp strömmar ju folk naturligtvis in här i vänkorsen i Lindab Arena. Vi pratade precis med ansvarig här. Det är åter fullsatt här inne i arenan inför Frölunda-mötet. Frölunda är ett lag som av tradition drar mycket folk. HD.se och sportbloggen är på plats här under hela matchen och kommer att blogga och referera. Och efteråt får du se webb-tv med intervjuer med spelarna bland annat. Men redan nu ska ni faktiskt få träffa en del folk, inte spelare dock, utan de som tittar på spelarna. Folket som just nu kommer in här i Lindab Arena. Vilken spelare i Rögle är din favorit? Kenny. Kenny Jönsson, varför då? För att han, han gör allt lätt. Du, tror du Rögle går till slutspel? Ja, tror jag faktiskt. Precis. Ja. Hur går det ikväll? De vinner med 4-2. Vilken är din Rögle-favorit? Jag har två stycken. Cam och Chris Abbott. Det går inte att skilja dem åt. Nej. Ursäkta, jag vill bara ställa en fråga. Tror du att ni går till slutspel? Mållös som vanligt. Vilken av Rögle-spelarna är din personliga favorit? Kenny Jönsson. Varför då? Ja, han har ju varit en av världens bästa backar en längre tid. Går Rögle till slutspel, tror du? Tveksamt. Varför då? Ja, det är på gränsen. Kanske, hoppas det. Hur går det ikväll? Jag hoppas Frölunda vinner med 3-1, för jag är göteborgare. Det hörs nästan. Ja. Tror du att Rögle går till slutspel? Ja, det tror jag. Absolut, tror jag det. Du ser väldigt säker ut. Ja, men jag är säker. Absolut gör de det. Hur går det ikväll? De vinner. 3-2, tror jag.